bakom själarna står. Det kanske finns framgång, men alls ingen kärlek att få. När du inte får frid för din värdekonstrid och din tid inte läker ditt sår, är det Gud som är fjär och du som är där för att lära dig gå. När en hund börjar yla i bitande kyla och vänder dig ryggen och går, sen ropen på hjälp tystas ner till en plågsam nivå. Och när barnet som lämnas i sticket vill hämnas både på vargar och får, och är det för sent att säga gemen och har för tidigt att stå. Tack så mycket.